Ja, vi kör på bara. Varmt välkommen ska det vara till Energilex-rapporten för oktober månad 2023. Jag vet själv inte vad som kommer. Man brukar vara så. Men jag sätter mig ner så öppnar upp och ser vad Andrej vill förmedla för bilder. Och som vanligt ska jag säga så här. Badabam. Energilex-rapport, det är ju en lek med ord. Vädlex-rapport, energilex-rapport. För det är en lek. Det vi delar, det är saker för dig att leka med, testa på, känna på. Det kanske inte alls resonerar med dig. Det kanske resonerar starkt och det är liksom allt är precis som det ska. Och som väder, det är så här, det är inte så att alla upplever samma sak. Om det regnar, vissa tycker det är helt perfekt. För då, ja, det kan vara för torrt och vissa tycker, regnar, de vill ha sol. Och så är det inte samma väder överallt. Det kan vara inte ens i Sverige är det samma väder överallt. Sen är det så att solen är den stora informationsförmedlaren här. Mycket solvindar och så vidare. Information kommer via solen. Och det är det kollektiva och det händer saker med jorden och det kommer energi från jorden. Jorden, himmel och jord möts ju i oss här på jorden. Jordytan är ju liksom som ett enda stort samlag som jag brukar säga. Och det är där himmel och jord möts. I dig möts himmel och jord i ditt hjärta. Så det vi förmedlar, det kan vara så att det här är helt resonant för dig. Och det kan vara, du kan känna, det där stämmer ju inte alls. Allt är precis som det ska. För det de säger, men det är bra grejer på gång, jag känner det, det är bra grejer på gång. För det var lite tjorvigt ett tag och det var det, många har ju upplevt det här med att man främlar in sin egen kropp, vilket är perfekt, för det betyder att det är mer och mer av dig själv som kommer in. Jag har sagt det förut, om du känner, vad är det här för någonting? Vad är det händer? Och du kan titta i spegeln och känna att, vem är det där? Du kan gå runt i ditt hem och tänka, vem är det som bor här? Och varför är det så då? Jo, det är för att mer och mer av det du är, din gigantiska, tidlösta, multidimensionella. Du är ju skitstor, du är jätte så här, hur stor som helst och tidlös och så vidare. Mer och mer av det, för ju mer din fysiska kropp löses upp, då kan den klara av mer energi eller mer vibrationer, mer power kan vi säga. Och då kommer mer och mer av dig själv in, och det är som att delar som inte har varit där förut. Så kommer de här delarna hit och tänker, oj vad är det här, wow, jorden är en fantastisk plats. Ha en fysisk kropp i en fysisk verklighet, det är någonting helt, helt magiskt. Och du som minns hur det är att vara formlös, om du har minnen av formlösheten, då kan du verkligen uppskatta förmågan att kunna känna, kunna nudda en annan människa. Och göra en massa annat mumsigt också om man vill det. Så det här bilden här bakom, det får symbolisera liksom som en slags galaktisk eller kosmisk soluppgång, för det håller på att bli ljusare. Det är nästan så att jag inte tror det när jag säger det. Men det har varit tjorvigt ett tag, det har varit tryck och i det kollektiva oro, och det har varit massa, och det har varit massa saker vi ska oroa för, vi ska vara arga på, vi ska slåss emot och så vidare. Massa av divisioner i samhället har varit så, men ju så otroligt stark, den här extrema divisionen för och emot, till exempel vaccin och så vidare. Det var ett extremt för eller emot. Det har inte funnits något sånt här, kan vi diskutera? Nej, det är antingen eller. Och den här divisionen, det kan vara vid middagsbordet, vid frukostbordet, i familjer, det kan vara, och det här är såklart ett gott tecken det också, för ju mer extremt någonting blir åt ena hållet, desto mer skiftar det sen när det blir någonting annat. Och kris, ordet kris betyder vändpunkt. På medeltiden tror jag, de sa, patienterna är i kris nu. Ja, perfekt, för då, det är en vändpunkt. Apokalyps betyder avtäckande. Men det är en del ord som har fått en obehaglig betydelse som egentligen är någonting väldigt bra. Men det kommer, och det som jag sagt förut, precis som du kan inte stoppa våren. Nu kommer den här sagan upp, det är någon sagan och någon drottning eller någon snödrottning någonting, och så är det barn som är arga på den här, det kommer en, ja det är våren kommer, de tycker det är så fint, snön är så fin och det är vitt och kallt och så är fint. Och så kommer den här
gumman slask eller något sånt där. Och så börjar sopa bort snön. Och först tänker de, nej men vad håller du på med? Ska du inte förstöra fina snön så här? Nej, försök stoppa det här. Det går inte. Och precis så är det med det som händer på jorden också nu. I människan, det som vi har sagt förut, det är som en vår. Och en vår går inte att stoppa. Du kan inte säga att nej, men nej, våren ska vi... Nej, vi skjuter upp våren i år. Vi skjuter upp våren i år. Det går inte. Enda sättet... Om jag nu var en person som skulle vilja, som vill hindra människor från att inse att det är vår. Enda sättet, det som jag sagt förut, det är att få dem att stanna inomhus, dra ner gardinerna, dra ner rullgardinerna och stäng till allting så att du inte ser ut. Och sätt dig framför tvn och lyssna på det som är viktigt. Breaking news brukar man säga. Breaking news, det betyder egentligen okej, någonting, ja, något nytt. Men breaking, det betyder att ha sönder. Så breaking news, det är mycket nyheter nu. Det har med att söndra och förstöra. Breaking news. En annan tolkning. Hur som helst. Det går inte att stoppa våren, men du kan hindra människor från att märka den ett tag. Det som händer nu, det är som att du har puttat en sten upp för en kulle så här. Ja, vi kan hitta. Varför att ut nu, jäklar. Nu blir iPadet rör. Nu så här. Här, berg. Berg här. Väldigt spetsigt berg. Väldigt slipat sådär. På tal om berg, min mamma berättade för mig en gång när hon skulle förklara evigheten för mig när jag var barn. Hon skulle förklara evigheten, för jag tänkte, vad är evigheten? Hur långt är det? Det var väldigt svårt, för det är ju väldigt, det är vi väl alla. Du är väl evig och het du också, skitsamma. Hon sa så här, om du tänker ett berg som är 1 kilometer brett och 1 kilometer långt och 1 kilometer högt. Ja, det är en stor klump. Och så sa hon, vart tusende år så kommer det en fågel och slipar sin näbb på det här berget. En gång var tusende år kommer en fågel och slipar sin näbb på det här berget. Och när fågeln har slipat sin näbb, det är en väldigt gammal fågel, det kanske är olika fåglar. När det här berget är nerslipat så att det är helt platt på marken, då har det gått 1 sekund av evigheten. Det gav mig lite perspektiv på hur lång evigheten är. Fast den går ju inte att mäta. Men hur som helst. Ja, berget. Här ser du. Du har puttat en sten, ska vi säga. Här en sten. Du har puttat den här som, vad heter han? Sisyphus. Den här stackaren som puttade en sten upp för ett berg hela tiden. Det är någon slags straff han har fått av gudarna. Han ska putta den här stenen. Sen kanske det är så. Han kanske hindrar den från att ramla ner. Ja, skitsamma. Om du puttar den här. Vi har kämpat nu väldigt många. Det har varit så här, lite motlut ett tag. Men det som händer när stenen kommer här, och här är vi lite nu, uppe här, här i hela världen, precis. Och det som händer sen då, det som håller på att hända nu, det är att den här håller på här. Och då bara ho, då blir det så här, då går det inte att stoppa. Så den här kraften, den kärlekskraften som vi tycker om att kalla den, kärleken växer. Och det är liksom, folk blir mer och mer vänliga, folk blir mer och mer kärleksfulla, folk ser igenom saker. Och även de här skrämselpropaganda, för det enda sättet, din kraft, din divinity eller din så här, kraft kan inte tas ifrån dig, du kan bara ge bort den. Och du kan ge bort den genom att vara orolig och vara arg på saker som egentligen inte har någon, spelar någon roll. För då försvinner din fokus och då lägger du det på ett frekvensband som handlar om strid och division och så vidare. Och då är du där. Det här betyder inte att man inte ska säga ifrån om någonting inte... Om någon skadar någon annan eller någonting. Men välj vad du lägger din energi på. Och de säger nu, och då, det är väl någonting för de har känt av, för jag, att man kan tänka, åh kärlek, ja men är det så jäkla länge, vad fan kan de, du kan inte bara hålla på med kärlek hela tiden. Kärlek, om de kommer med
springa emot dig med en så här motorsåg och tugga fradga och sådär. Ska du bara tänka så, kärlek, så här. I love you. Nej, vissa situationer ska man undvika, men jag, och nu är det jag, de förmedlar här, ska jag prata från mig då, att jag är helt fullt och fast övertygad, jag är fast övertygad om att en människa som är helt, som vibrerar helt av kärlek, vad som helst som kommer i närheten av den kommer att liksom, kan inte göra annat än att minnas vem de är och minnas att de också är kärlek. Det finns någon sägen eller någon slags visdomsord om att i närheten av ett helgon så dricker lejon och lamm från samma källa. Det är som att allting, alla stridigheter, allting försvinner. Så det finns tveksamhet i mig, och jag känner det när jag berättar det här nu, det finns tveksamhet i mig att är kärleken verkligen så stark? Är kärleken verkligen den där bron som vi alla behöver passera som vill in i en ny värld? Och nu, så här, det är olika världar. Det kommer vara olika världar. Det är inte så att alla ska till samma ställe. Det är inte så att hela jordens befolkning ska till samma ställe. Nej, det är olika här också. Vi är på jorden av olika skäl och olika orsaker. Vissa här är här som är Ascended Masters, har varit förut. Vissa kommer från andra planeter. Vissa kommer från andra dimensioner. Andei kommer ju från, säger vi, multidimensionell formlös bortifrån, så här tillöst, de reser hit och dit och hjälper till där det behövs. Jag är ett slags sändebud här, envoy, jag är en nord, de frågar vem vill åka ner? Jag vill, så här sa jag, och då fick jag komma hit. Just den här gången var det jag, andra gånger så är det jag som är i den här gruppen ovanför och stöttar och hjälper till och så vidare. Men det är ju ett helt folk och vi är, ja, det är en annan diskussion. Men det som händer nu, det håller på att verkligen tippa över nu. Du kan märka det här också, du, jag har gjort en klipp om det här också. Att surrender, om du som har lekt med det här med surrender, liksom släppa taget och icke-dömande, och om du känner känslor, låt dem flöda bara, och är det någonting som vill liksom försvinna ur ditt liv, då har du liksom släppt taget och så vidare. Verkligen så här. Och surrender, det handlar inte om att ge upp. Det är motsatsen till att ge upp. Surrender är aktiv acceptans. Surrender är okej. Okay. Jag väljer att låta den här känslan flöda genom mig till exempel. Om jag känner mig skitförbannad. Okej, okay, jag får vara så då. Jag behöver inte agera på det. Bara för att du känner någonting behöver du inte agera på det. Och det som händer då. Nu när du har gjort det här. Då skapar... Jag gjorde ju klipp om det här, men jag kan prata lite om det. För det är liksom, nu får du liksom leverans på det här. För i början, vi kan ta lite om det. I början, när du börjar med surrender, och du hade någonting här, så, tjup, och så släpper du taget om det, boop, då skapar du tomrum här. Och universum tycker inte om tomrum, utan då fyller det på. Det är precis som när du tar en skopa vatten ur en sjö, eller om du har en kåsa och du tar en, kan man säga, kall fjällbäck och du fyller den kåsan med magiskt vatten som har runnit uppifrån fjäll. Och du dricker den här magiska drycken. Fylld med energi och kraft och laddad med naturens alla toner. Då, alltså du gräver hål, det blir vattnet. Det är inte så att det blir ett hål i vattnet. Och precis så är det med skapelsen av universum. Tomrum, det fylls ganska fort. Och det som händer nu i början när du börjar med surrender, och det är det du har gjort nu, och mer eller mindre medvetet, det är att genom att du släpper taget så skapar du det här, då öppnar du, skapar du ett sug här. Skapar ett sug, och så som fylls. Och då aktiverar du det här påfyllningsmekanismen. Och det som händer sen då, det är att den här, det är som en damm som brister. Så den här påfyllningsmekanismen, det är inte så att du behöver släppa taget för att komma in, utan nu kommer det att tryckas in här. Så att du tvingas släppa taget. Men tvingas låter lite sådär. Men det blir, alltså det har vänt på sig. Det har vänt så att nu det här flödet genom dig blir större och större, så du kan liksom inte hålla kvar i det som inte ska vara hos dig.
Och det betyder inte att det är fel på det som ska lämna. Det som vi tar det här favoritexemplet, i alla fall vårt favoritexempel. Om du har en jacka som är för liten, inget fel på jackan. Inget fel på jackan alls. Den är bara för liten för dig. Och om du håller kvar med den, fast den inte passar dig, då hindrar du någon annan från att ha den här jackan som den kanske passar perfekt på. Och det har jag sagt förut. Det är lika om du har en, om du har ett jobb som du hatar. Vissa har ju det, men det känns som jag har varit det flera gånger. Det känns som ett självmord när jag åker till jobbet. Men då tar jag den platsen från någon som kanske skulle älska att vara där. Och det handlar ofta om rädsla. Och skuld och skam och man kan inte säga upp sig. Vad ställer jag till? Och då, skitsamma. Eller jag kan inte göra slut. Eller jag kan inte... Oj, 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 hur ska det gå? Så oktober. Jag vet inte vad jag pratar om. Massa andra grejer. Oktober kommer att kännas lättare. Det, och jag känner att jag tvivlar själv på det här. Kan det vara så? Men det har liksom tippat över nu. Så det kommer att vara... Det kommer kanske att kännas lite konstigt. Kan det vara så här? Men saker och ting kommer att falla på plats ännu enklare. Det kommer att... det kommer att bli tydligare och tydligare. Det här synkroniciteten och små, små saker. Och det kommer att dyka upp saker och personer. Och det kan vara... Och om du vågar följa de här små hintarna och puffarna från... Alltså då kommer du kanske ta en ny väg när du är ute och går eller går dit. Eller, och det kommer då, mer och mer kommer det här tuk, falla på plats och liksom klicka in. Även om det känns som det som ett löv i stormen ibland, det känner jag ofta. Jag har haft en period när jag känner mig liksom, vad är det som händer? Den här meningslösheten har varit en djup, skön känsla av meningslöshet. Liksom, vad är det för mening? Vad går jag runt för? Det känns som att jag varit med i en film. Att titta, går runt på stan och titta på människor. Ja, vad håller de på med? Vad gör vi? Första gången jag upplevde det här tyckte jag var skrämmande. Men nu tycker jag det är skönt. Men när jag vågar igen då, surrender. När jag verkligen tillåter mig att falla in och sjunka in i meningslösheten. För meningslöshet är inte meningstomhet. Det är inte utan mening. Utan meningslöshet betyder att meningen som jag har gett saker löses upp lite grann. Och när min bestämda mening om någonting löses upp. Då kan jag se det på ett helt nytt sätt. Och se det kanske mer för vad det verkligen är. Saker har bara den mening och det värde vi ger dem. Men som jag sagt, en sten för en person kan det vara en sten. För en annan person kan det vara en sten de fick av sin pappa innan han dog. Det betyder otroligt mycket. Jag visar mig också det här vikten av att älska dig själv och älska dig själv. Det handlar ju, många har fortfarande problem med det här för de tycker att man älskar mig själv. Då är det egotripp och vad jag ska älska mig själv. Men hur skulle du inte kunna älska dig själv? Om du älskar, säg, om det är så lätt att älska andra. Ja, men det är som att tro att du inte är del av skapelsen då. Och även om du har, din kropp har problem och du kan ha smärta och du kan ha massa, men du verkligen älskar... Gör ditt bästa för att älska din kropp. Det här är ju din möjlighet att vara här på jorden. Det här är ju din... Våra kroppar, våra fysiska kroppar, det är ju faktiskt... Vi bor ju i jorden. Det här, våra kroppar är ju gjorda av jorden. Våra kroppar är gjorda av moder jord. Det här är ju inget konstigt egentligen. Dust to dust. Av jord är du kommen, jord skall du återvarda. Ja, eller någonting sånt. Så vi bor ju inuti jorden. Med vår medvetande, med vår själ, vår spirit och så vidare. Så i dig, i din kropp möts himmel och jord. Bokstavligt talat. Nu kommer inte oktober vara helt utan sån här såklart. Det är klart det är förändring. Men förändring, om förändring är så här jobbigt, då är det oftast att man gör motstånd mot förändring. Det var någon som sa förändring skapar inte
smärta, utan det är motstånd mot förändring som skapar smärta. Så det, när vi gör motstånd, och vi, liksom, vi har en idé om hur saker ska vara. Och det betyder inte att man bara ska säga, skiter i det, liksom, det spelar ingen roll. För det flödar ju en kreativ kraft genom det. Och våga uttrycka vad du vill. Och tänk inte på vad som är möjligt. Och fokusera på vilken värld du vill leva i. Vilken värld vill du... Det kommer bli ännu viktigare. För ju mer du förändrar din vibration. Och nu säger jag att den blir friare. Inte nödvändigtvis högre. För en expansion, det som har gjort, expansion handlar inte om att bara... Eller utveckling handlar om att nu är jag här. Nu är jag här. Utan det handlar om att expandera. Så när din... vibration blir friare, då blir din förmåga att skapa också mycket, mycket större. Och paradoxen är att ju större förmåga du får att skapa, desto mindre önskan har du egentligen om att förändra någonting. Det här är, jag har varit det flera gånger i sitt tillstånd när jag meditation. Och jag antar att jag egentligen skulle kunna manifestera vad som helst. Men jag vill inte manifestera någonting, för jag var så jäkla nöjd. Jag var så här, allt är helt perfekt. Och du kommer också mer och mer känna den här känslan av att allting är precis som det ska. Jag minns en gång jag låg i en slogbord vid en sjö och det regnade. Jag låg och lyssnade på regndropparna mot plåttak på den här slogborden. Och jag fick en sån här bild, en sån här maffig insikt. Jag knappt jag kan återkänna den. Jag fick en känsla av att varenda droppe som föll från himlen ett blad, den föll precis när den skulle och precis där den skulle. Det var så här total känsla av att allting var i perfekt harmoni. Det var en otroligt skön känsla. Sen försvann den. Jag går inte runt så där och förstår det hela dagarna. Men minnet av det där ligger med mig. Och det, ja, det är en skön känsla. Men du kommer märka mer och mer att du kan titta på världen som att du är någon som är i den men inte av den. Och du kan som sagt se mer och mer de här skillnaderna. Mellan, det kommer vi tydligare i oktober, när skillnaden, det ökar mer och mer, skillnaden mellan verkligheter. Vissa lever i en verklighet som är väldigt främmande från din. Och det här är ju också det här att man ska inte behöva övertyga någon. Du ska inte, om någon lever i en verklighet, så du behöver inte övertyga dem om någonting. Du ska inte säga, hörru, du, så här ska du göra. Du kan berätta om någon fråga, du kan berätta om din, det som jag gör. Jag delar min verklighet, jag menar om någon tycker om den och vill dela den, och perfekt. Och vill de inte det, ja, men det gör väl ingenting då. Så dela, men det är skillnad att dela och försöka övertyga. Det är som solen igen då. Solen är en väldigt bra symbol. Den bara skiner och skiner. Den bryr sig inte så mycket om någon är under ett parasoll eller ligger och solbadar eller tittar på den eller är inomhus. Eller... Den bara skiner och skiner, ger och ger. Men jorden också, den bara ger och ger. Men oktober, om vi ska sammanfatta, jag kommer att sammanfatta flera gånger här. Men det kommer att lätta. Det är ett skifte nu. Det har varit lite uphill. Det har varit lite, lite tjorvigt. Och det pågår säkert massor i kulisserna. Och det är massa idéer om hur det här... styra människor och så vidare. Men det som det var som någon sa eller stod någonstans att det magnifika som händer nu, det är ju du. Det är ju det som är på gång. Det är ju du som är på gång. Och som någon sa, vi är de vi väntat på. Du är den du väntat på. Det kommer bli tydligare och tydligare. Oktober, om vi nu ska prata om siffror där. Oktober. Månad 8. Faktiskt. Okto betyder 8. Sen är det månad 10 i den här. Men okto, det är ny oktav. September, sept, 7 och 9. Sept, september och även månad 9. Så 7 är sista, slutet på en oktober. Alltså, do, re, mi, fa, sol, la, ti.
Det är liksom slutet. Sen kommer nästa oktav. Do. Do, re, mi, fa, sol, la, ti, do. Do. Och om du tar 10, om du tar numerologi, 1, nystart och 0. Det är liksom fröet. Så oktober kommer vara en väldigt speciell månad. Det kommer hända väldigt mycket positivt. Var öppen för magi, var öppen för mirakel. Var öppen för det mirakel du är. För du är ett mirakel. A miracle in motion. Och våga också nu inse att saker behöver inte vara krångliga. Och du behöver inte kämpa emot saker. Du behöver inte argumentera. Du behöver inte slåss. För det är som jag sagt. Force. Det är så här. Det möts alltid av en motkraft. Men power. Den är helt obegränsad. Man säger inte the force of love. Man säger the power of love. Men det är skillnad mellan vara forceful och powerful. Men force är begränsat. Och power. Det har alltid med kärlek att göra. Och power vill bara lyfta. Den vill inte trycka ner eller begränsa någonting. The force vill ta någonting. För den är begränsad. Så force vill ta någonting från en annan. För den har ingen självgående. Den är begränsad. Så den vill ta. Men power. Power vet att ju mer power den väcker andra, desto större blir power. Det är som kärlek. Det är inte så att kärlek är att det finns en viss hink med kärlek och tar man för mycket så blir det slut. Det som jag sagt förut flera gånger. Kärlek blir större, precis som du lyssnar på en låt. Vi tycker om det exempel. Om du lyssnar på en låt på någon streamingtjänst, Spotify kanske, det är inte så att låten blir mindre om en miljon människor lyssnar på den. Det är inte så att, men nu kan man bara lyssna en minut så det, för nu är det så många som lyssnar. Nej, utan det är helt obegränsat. Så är det med kärlek också. Det tar inte slut, men bara större ju fler som får del av den. Och glädje, det är inte så att det finns en viss mängd glädje på jorden. Och det här också, du ska inte känna skuld för att du mår bra. Det också kommer också bli jätteviktigt i oktober. Våga njuta av livet. Det finns alltid människor som är i smärta och som lider och som mår dåligt. Men de mår inte bättre av att du mår dåligt också. Det är som någon har sagt. Du kan inte må tillräckligt dåligt för att någon annan mår bättre. Och är du med människor som blir arg på det för att du mår bra när de mår dåligt, ja, och vill ge dig skuld för det, då kanske du ska välja andra människor att hänga med. Du kan kortsluta det här. Jag vet att jag träffade en man en gång. Det är alltid problem. Det är ett helvete. Jag frågar, hur är det ett helvete? Och så frågade den personen, hur är det med dig? Men jag sa, det är extatiskt bra, sa jag. Jag tog i lite så här. Det är inte bara bra, det är extatiskt bra. Ja, jag mår skitbra. Och det får man liksom inte säga om någon säger att nej, det är åt helvete, jag mår skitdåligt. Då ska man liksom sympatideppa sådär. Hur är det med dig? Och säga, ganska bra. Men jag sa, det är hur bra som helst. Då kom den här personen av sig lite. Liksom då blir det såhär, jaha. Då spelar man inte med. Det bästa du kan göra både för dig själv och för världen är att må så bra som möjligt. När du kan. Njut av livet. Om du kan. Alltså om du har möjlighet att njuta av någonting. Det finns ju ingen som helst anledning att låta bli. Om det inte liksom skadar någon. Eller dig. Och det här har ingenting att göra med att man inte ska ha någon konsekvenstänk. För när du är helt öppen och känner i stunden. Om du släpper skuld och skam. Då kommer du också känna vad du vill göra. Då kommer du inte göra saker som skadar dig eller någon annan. Så anledningen till att du kan äta, inte vet jag, någonting som inte är bra för dig. Alltså om du släpper skuld och skam och verkligen känner vad som händer när du äter det. Då kan du mycket lättare släppa det också, om det behövs.
Sammanfattning igen. Jag tror det blir nummer 2. Det kommer att lätta. I oktober. Du kanske redan har känt. Jag kände att det var en skifte här om dagen bara. Många, massa konstiga drömmar. Jag pratar med väldigt, inte skitmånga, men ganska många människor. Alla har drömmar i olika åldrar. Från 70 till 18. Liksom alla har haft väldigt konstiga drömmar och vaknat på nätterna. Och det händer grejer alltså. Det är ju liksom jorden också. Det är inte bara, det kommer inte saker så mycket utifrån. Det kommer, ja, såklart information. Men hela jorden också. Eftersom jorden förändras, då förändras din kropp. Eftersom du är, din kropp är av jorden. Så alla skiftningar, alla vibrationer och toner och sådär som frigörs i jorden, frigörs såklart i din kropp. Men nu så nästa utmaning, om man säger så, eller utmaning, nästa så här roliga grej att leka med. Det är ju det här när saker flyter på. När saker bara faller på plats, bara flyter på. För det kan vara en utmaning i sig. Och då är du inte längre i kontroll. Då är det liksom att livet lever genom dig. Även om du är med och skapar. Du är den dominerande kreativa kraften i ditt liv såklart. Det är inte så att det är någonting utifrån så här. Åh, nej men Gud gör det här. Eller Gud, ja. Lägg inte ut din kraft i någonting annat. Du kan kalla det Gud eller Tao eller Brahman eller vad det, Allah eller vad det nu kan finnas för. Jag hoppas jag inte för att lämpa någon, jag använder de här orden, men vi har olika namn för vår Gud. Men känn efter, och just det här med att saker och ting faktiskt börjar lätta. Det är en paradox, det blir mörkare, dagarna blir mörkare och träden släpper sina löv. Det fantastiska med hösten också, det är just att visa att det är naturligt att släppa någonting som har tjänat sitt syfte. Det som händer med löven, att de ramlar ner och blir näring till nästa cykel. Det är lika med ett fröskal. Ett fröskal, det har ju skyddat det här magiska inuti. In i ett frö, det finns ju all information som behövs för att det här fröet ska kunna bli samma träd det kom från. Samma frukt. Och när ett frö gror, såklart måste släppa skalet. Men det här skalet har varit skydd. Det har varit skydd under tid. Det är ju syftet med fröskal. Det ska skydda det som är inne tills det är tid att gro. När det här fröskalet spricker, då faller det av. Och fröskalet blir också näring till grodden. Som först går neråt, det första som kommer ut är alltid roten. Sen kikar ut ur fröskalet och så växer upp. Så det du släpper blir näring till din expansion. Det är som ved till din inre eld. Och le, om du vill det. Leende, det är liksom universell, eller i alla fall jordlig alla folkslag ler när de är glada. Och då menar jag ju inte att du ska liksom tokle om du inte är glad. Jag menar om du är ledsen, men då ska du vara ledsen såklart. All in ledsen. Det handlar inte om att tänka positivt. Nu egentligen ska jag tänka positivt. Nu ska jag säga jag är glad. Nej, men om du inte är glad då? då ska du ju vara det du är såklart. Tills det går över. Och det som jag sagt förut, en känsla som får fritt flöde, den håller inte länge. Kanske några minuter. Så mår du dåligt, försök må ännu sämre. Och det här kanske låter konstigt att säga till någon som mår väldigt dåligt. Men oftast har man inte prövat att öppna sig helt för känslan.
Det finns det vissa som är i djup depression och som är suicid och så vidare. Kan man behöva annan hjälp, annat stöd. Men för den här vardagliga, lite allmänna nedstämdheten, ja men gå all in då. Om du är, eller om du är orolig eller om du är ledsen, ja men kör. Eller om du har sorg, ja men kör all in. Full bara öppna upp, okej, okay, bring it on. Men, som sagt, igen, ja, hur ska du navigera det här då? Hur ska du navigera? Ja, men det är som vanligt. Gör ditt bästa för att icke döma. Och inte dela upp i rätt och fel. Inte dela upp i, ja, det där är fel, det där är rätt. Det där måste vi ta bort, det där måste vi stärka. Och det handlar ju inte om att ljuset slåss mot mörkret. För ljuset och mörkret är bästa vänner. Yin och yang, och kärlek innefattar allt. Och fundera på vilka verkligheter du vill acceptera. Du kommer att bombarderas ännu mer med olika verkligheter. Folk säger, men så här är det. Och det här är, och det de säger då, det här har vi också spelat in ett klipp om. Det de säger, okej, okay, det här är, så här ser jag världen, så här ser jag verkligheten. Så här ser jag på saker och ting. Då kan du tänka, okej, okay, vill jag också se det så? Eller vill jag se det på ett annat sätt? Om någon berättar om en verklighet för dig. Jo, men så här är det, massa det kommer gå, oj, massa farlig, massa konst, massa skit bara. Där, oj. Okej, då tänk, ja, då får du fundera så här då, om du vill känna efter. Men vill jag, vill jag leva i den verkligheten? Ja, kanske du vill. Eller också tänker du, nej. Det är väl en annan. Så är det, otroligt många verkligheter på jorden. Och många baseras på kärlek. Många baseras på rädsla. Så känn efter det här, och resonans. Känns det bra, då är det bra. Och det kommer bli ännu tydligare framöver här. Du kommer att känna tydligare och tydligare vad som liksom inte är resonant med dig. Du kommer känna skillnaden i energi, skillnaden i vibration, skillnaden i frihet. På och kärlek, tolerans, fascination, nyfikenhet. Och du kan lyssna på det, du kan säga, okej, intressant. Tack för att du berättar hur det ser i världen. Du behöver inte säga, nej, men du har fel. Nej, men det har de ju inte. De har ju rätt. Det är deras sanning. Det som jag sagt förut. Om någon säger, ja men surströmming är gott. Okej. Okay. Men jag tycker inte det är gott. Jag spelar en roll, man sitter och argumenterar om det. Men man tycker olika saker. Och det, så att, det är ju rätt båda två. Verkligen icke-dömande och kärlek, det är liksom, det är både dörren och nyckeln. Och det här kungariket eller drottningriket, eller om man ska säga paradiset på jorden, det finns liksom ingen lås där. Det är där hela tiden. Det är inte så att vi ska iväg någonstans. Det är inte så att vi ska liksom, jag vill lämna jorden för jag vill tillbaks hem. Men hem är ju det du är. Sen är det vissa som kommer från andra ställen och planeter och så vidare. Man känner, ja, man undrar vad man gör på jorden. Det är så trögt här och vibrationer och oj vad man får kämpa. Och det är ingenting, bara sådär. Men ta vara på, för du valde att komma hit. Jorden är ingen sån straffkoloni dit man skickar folk för att straffa. Utan det är en magisk plats. Det kommer hända mycket framöver här. Det kommer att vara vissa verkligheter kommer att nästan själv destruera, för de är inte livgivande. Så är det alltid naturligt. Det som tar mer liv än det ger, det fungerar inte. Det är onaturligt. Och vissa pratar om att vara obegränsad. Men vi skulle vilja säga så här. Om
Lek lite med tanken. Om du är helt obegränsad, då har du inte ens en kropp. Om du var obegränsad, då skulle inte din kropp, då skulle inte du sluta här. Så obegränsad, då är du i princip, om vi tar det till dess spets, att du inte har några som helst gränser, då är du utspridd över hela skapelsen. Och om du känner att ditt medvetande kan vara utspritt över hela skapelsen och hantera den mängden information, då vill jag gärna berätta hur du gör. För det, ibland kan det vara mycket att bara hantera informationen som flödar mot oss i den här noden som vår kropp är på jorden. Och lyssna på din kropp. Har du möjlighet, vila när du är trött. Om du är trött mitt på dagen och du kan vila, ja men gör det. Och vaknar du mitt i natten, ja du kanske ska vara vaken just då. Och har de här fundamentala valen, fundamentala val, det är sådana val som handlar om lycka, hälsa, frihet. De säger, jag väljer hälsa, jag väljer lycka, jag väljer kärlek. Då kommer ditt liv att arrangera sig utifrån de här valen. Ja, okej. Sammanfattning nummer tre ska strax runda av. Men det kommer att lätta i oktober. Du kommer känna att det är som att du har kämpat din uppförslöpa och nu blir det helt plötsligt att det börjar åka nerför. Och det kan vara skrämmande i sig att saker bara helt plötsligt sker ännu fortare, rullar på ännu fortare. Det är bara att åka med. Om du åker skidor, vika upp stavarna och bara blåsa på. Eller om du, ja, liksom låta saker. Om du tänker den här, om du rullat en sten upp för en backe och att den nu rullar ner för backen. Det är liksom, den är utanför din kontroll på sätt och vis. Det är som att den banar väg för dig. Det är som den här stenen rullar in i framtiden och liksom bereder en väg för dig. Och liksom öppnar och du kan uppleva mer och mer att vissa situationer känns mer fyllda med energi, lite ljusare om du ska välja väg. Rent bokstavligt om du är ute och går kommer en väg alltid att kännas lite mer intressant, lite mer glittrande än den andra. Så lek med det här. Vi gör så här små val i vardagen. Så liksom känn efter. Så kommer du bli bättre och bättre på att verkligen hela tiden välja expansion och kärlek. Ja, det är spännande att vara på jorden nu, verkligen. Var det här några gånger förut, men just nu är det verkligen spännande. Otroligt mycket som ja, en exponentiell utveckling nu verkligen. Och som någon sa i en fin låt. Vi på engelska, jag kommer inte ihåg exakt vad de sa, men eller you should, eller remove the word struggle from your vocabulary. Vocabulary. Everything now should be done in a manner of celebration. Så, inte slut på kämpandet, utan gör saker med glädje och med liksom här kalasläge. Ett firande av livet. Stöter du på dagar som är, ja, rotdagar, ser den som ett tecken på att du växer åt båda hållen. Både i djupa rötter ner i den näringsrika, mörka myllan i jorden och uppåt. Mot himlen och ljuset. Och vinden dansar med dina löv. Ja. Och naturen. Spendera så mycket tid du kan i naturen. Gå barfota. Och när du dricker vatten, tänk att vattnet
upplever dig som du upplever vattnet när du tar en klunk vatten. Så älskar du med vattnet och vattnet älskar med dig. Så vattnet känner hur det är att rinna ner i din kropp. Vilken grej. Okej. Okay. Påminner dig som vanligt om att du är ett magiskt mirakel. Det finns bara en som du. Har aldrig funnits någon som du. Kommer aldrig finnas någon som du. Du har en unik ton i den här kärlekssymfonin som blir starkare och starkare på jorden. Och har du inte gjort det än idag? Kyss dig själv på händerna. Byt gärna. Eller lek lite. Kittla lite med tungan där. Varför ska du göra det då? Jo, men det är ett väldigt enkelt sätt och effektivt sätt att verkligen visa att du älskar din kropp. Eller dina händer i alla fall. Mm. Så, älskar din kropp. Och när du ser på världen, när du ser på andra människor, tänk tyst då, jag älskar dig. Se vad som händer. Om du tittar på en penna eller tittar på en vägskylt eller på kassörskan eller på personer när du handlar kaffe eller på din partner om du har någon, eller arbetskamrater eller din dator eller ett träd eller en katt. Tänk, jag älskar dig. Och se hur världen förändras framför dina ögon. Okej. Okay. Sådär. Oktober. Here we come. Ha det bra. Wink, wink.